slå på Riksson och responsen när han gör tummen upp, ja. Och sen gör jag tummen upp. Ja. Ja, nu då. Ja, nu tar vi oss ner till kaffet som sagt. Ja. Lyset är på. Lyset är på, ja. Över gupp till full vänster, full höger över krön, 100. Tvär höger minus, omgående K vänster minus, 120. Svag vänster, nyper K minus, trångt till tvär höger, 250. Dubbelvarning, tvär vänster, trångt, 50. Det är halt. K vänster, halvlång. Upp till nyper tvär, till K höger plus över krön. Nyper tvär, sen K höger plus över krön. 80. Krön i svag höger, 60, tvär höger, halvlång, 60, krön svag vänster, dubbelvarning ner, pass upp, vinkel höger, kommer här, vinkel höger, 30, vinkel höger igen sen, till K höger. Dubbelvarning, vinkel vänster, brant ner. Kort medium höger. Till öppen vinkel vänster. Till öppen vinkel höger. Till medium höger minus. Medium vänster, ner och upp. Krön till tvär vänster. Till medium höger plus. Ner 40. Svag höger, dubbelvarning, extremt brant ner i svag vänster. Nyper upp en vinkel vänster här nere. Upp en vinkel vänster, 30. Kornål höger, 120. Vinkel vänster runt bal, 40. Vinkel höger i vinkel vänster. Vinkel höger i vinkel vänster. I vinkel höger. Tvåan gick åt helvete. 30. Vinkel höger, 60. Öppen hårnål vänster, lång. 100. På höger vid torn, 100. Ingen tvåa på 100, förbi mål. Finns ingen tvåa kvar eller? Nej, något fel. Nej, jag har bara ettan och tvåan. Det stoppar så är det 30. 30 på området bara. Nu finns det, det måste hoppa isär.